Då säger vi välkomna till Virkesstudion. Jag heter Per Hedberg. Och jag heter Carl-Johan Moberg. Och som vanligt får man nästan säga spelar vi in på distans. För det är fortfarande lite corona-oro i världen, minst sagt. Minst sagt, ja. Virkesstudion görs i samarbete med tidningen Skogen. Och tidningen Skogen läser ni för att hålla er uppdaterade kring skogsbruk, virkesmarknad och mycket, mycket mera. Du Carl-Johan, hur är läget? Ja, men det är bra är det ju trots allt, men man är ju lite orolig kring allt som händer i världen. Så är det ju, det händer väldigt mycket och just nu ser USA att vara ganska illa berörd av coronaoron och coronakrisen. Mm. Hur påverkas, vad läser vi om i skogen och skogsindustrin i Sverige? Nej, men den här veckan har jag pratat runt ganska mycket bland skogsbolagen där ute, och det tydliga tecknet är ju liksom att man försöker minska sina lager, sina väglager för att kunna hantera situationen snabbt. Det innebär ju att man minskar sina lager både för att hantera coronakrisen men också ja. För att hantera kommande barkborrevolymer. Ja, nej men så är det ju. Men sen får vi ju inte glömma bort att vi befinner oss i april, och då brukar det alltid vara mars-april med en puckel med virke från som faller ut sen vintern då. Du, för att inte vi ska bli två snillen som bara sitter och spekulerar i våra hem, så har vi pratat runt med några, och du har pratat med Andreas på Derome bland annat. Precis, råvaruchef där. Ska vi ta och titta på det? Hej Andreas, hur står det till? Det är bara bra, tack. Ja. Och du är råvaruchef på Derome. Jajamän, jag är råvaruchef på Derome Skog, som då är organisationen som ansvarar för råvaruanskaffningen till Derome-gruppens sågverk. Just det, för det är ju ganska så stort företag, eller väldigt stort företag med många olika grenar. Kan du berätta lite hur hela koncernen ser ut? Ja, vi är ett träindustriföretag, ett familjeföretag som har rötterna i ett gammalt traditionellt bysåg. Men vi jobbar med hela kedjan från skog till färdigt hus. Vilket innebär då att vi har då en råvaruorganisation som handlar med virke och skaffar råvaran till sågverken. Vi förädlar det här i våra sågverk, vidare i träindustrin, alltså i byggnation. Vi har hustillverkning, vi har emballage, vi har takstolar, prefab. Och sen så har vi då också en bygg- och industrihandel. Så vi har så att säga hela kedjan och en ganska stor bredd i företaget. Som vi satsar på då. Vi har vår verksamhet huvudsakligen i Västsverige. Men sen, vad det gäller sågverksdelen i alla fall. Sen har vi takstolstillverkning och annat i andra delar av Sverige. Ja, och i Norge och Tyskland också för övrigt. Jaha, men här rådande situationen vi sitter i världen med coronakris. Hur agerar ni? Vad gör ni på Derome för att hantera det så bra som möjligt? Ja, i första hand så försöker vi ju att hålla så att säga hjulen rullande. Vi tror att det är viktigt för både samhället i stort och våra egna anställda att vi jobbar för att hålla vår verksamhet igång så långt det går. Sen är vi naturligtvis väldigt observanta på alla riktlinjer som kommer från våra myndigheter om hur vi ska agera då för att minska smittspridning. Så när jag inte stängt ner någon produktion egentligen än så länge? Nej, vi har alla våra produktionsenheter producerat som planerat. Sen påverkar naturligtvis personalfrågan en del då, att vi har en del frånvaro på grund av vab och sjukdomar då som påverkar. Men vi håller vår verksamhet igång. Om man tittar då på, du nämnde ju att ni har ju stor bredd i företaget. Allt från plantat i hus, som ni har redan slogan. Men försäljningen nu då, hur har den påverkats av den sågade varan? Har du någon uppfattning om det? Ja, vi kan väl säga att vi har haft en ganska bra början på detta året. Och vi försöker ju att ligga nära våra kunder egentligen i alla våra delar. Och vara lyhörda för det som förändrar sig. Men på den sågade sidan då så kan vi säga att ett flertal av våra huvudmarknader är rullar på ganska bra. Däremot så England är väl det vi idag ser som det största orosmolnet. Och där England är ju en jätteviktig marknad för i princip alla sydsvenska sågverk. Så där följer vi utvecklingen jädrigt observant.
Om vi tittar på du och dina medarbetare möter ju mängder med skogsägare. Hur agerar en skogsägare nu? Har ni en uppfattning om? Ja, det är klart, många skogsägare är ju fundersamma om vad som händer och går det att sälja skog eller hur ska man göra. Och vi försöker naturligtvis svara på de frågorna på bästa sätt. Och egentligen det budskapet vi trummar ut så är ju det att vi vill att hjulen ska rulla, våran industri ska gå. Vi tycker att det är viktigt att vi gör virkesaffärer, och för det är också så att det virket vi köper idag, det ska ju kanske inte sågas just nu, utan det är de affärer vi gör nu, det är för att säkra råvaruförsörjningen inför hösten och eller kanske rent av nästa år då. Och vi jobbar ju med långsiktighet i vårt företag och vill ju egentligen trycka på det, sköter våran skog och så vidare. Men sen kanske vi får göra våra affärer på lite annat sätt. Vi får tänka lite mer på varandra när vi träffas. Vi kanske åker i olika bilar till skogen. Vi kanske, det mest påtagliga är väl att vi inte hälsar i hand när vi träffar, när vi kommer och möter varandra. Och vi tackar inte i hand för affären när vi är färdiga. Utan vi kanske använder digitala hjälpmedel. Vi kanske inte ens träffas, utan vi flyger med drönare och tittar på film ihop, eller vi tittar på filmen på var och en på sitt kontor, eller att vi gör affärer utifrån en skogsbruksplan. Men det viktiga är väl att vi vill trycka på att det är rätt att hålla verksamheten igång. Helt klart. Och trots allt det här är ju så, när allt annat står stilla så växer ju ändå skogen. Precis, vi har ju förmånen att jobba i en bransch som växer oavsett lågkonjunktur eller högkonjunktur, virus eller icke-virus. Precis. Och det var också, tycker jag, viktigt att tänka på det här läget att vi tror ju att skogen har ju definitivt framtiden för sig. Att vi lever i en riktig framtidsbransch. Det tycker jag är viktigt att tänka på. Jag tänkte tillägga då, för att lite extra trycka på det här att vi tycker att det är viktigt att hålla verksamheten igång, så har vi faktiskt infört en liten bonus till dem som säljer avverkningsuppdrag här nu under fram till och med sista maj då. Okay. En dero med bonus, och där du som skogsägare då får en bonus som du kan utnyttja för andra skogliga tjänster, alltså röjning, plantering, skogsbruksplan och så vidare, just för att understryka vikten av att se framåt och tänka långsiktigt och inte så att säga grotta ner sig för mycket i den här nedsläckningen som sker just nu då. Men det tackar vi för intervjun vi fick genomföra med dig och önskar er lycka till här nu den närmsta tiden. Tackar så mycket. Där hör vi vad Andreas hade att säga, men du Per har ju också varit och hört runt lite på ett annat bolag. Jag har varit på en virtuell tur till Vetlanda och träffat David Elm på Ludvig & Company, och det ska vi kolla på här. Så, då har vi kopplat upp oss med David. David, kan inte du presentera dig själv lite grann? Ha? Absolut. Tack så mycket Per. Jag heter David Elm. Jag arbetar som skogsrådgivare på Ludvig & Company. Och jag sitter själv i Vetlanda, men vi är ju ett företag som verkar över hela landet. Hur märker ni av coronakrisen och hur påverkar det er och vilka åtgärder har ni vidtagit? Ja, givetvis så är vi väl påverkade likt alla andra i samhället. Men vi arbetar ju denna delen av året väldigt mycket med bokslut och deklarationer. Och de behöver ju göras oavsett hur det ser ut för övrigt i samhället. Så vi har själva ganska mycket att göra denna tiden. Men givetvis så märker vi ju att våra kunder, framförallt de som driver rörelser, att de är väldigt påverkade. Ni har ju väldigt många skogsägare som kunder också. Hur tycker du att de ska resonera och agera i en sån här tid när vi har så stor osäkerhet i omvärlden? Jag tycker det. Först och främst att man ändå försöker vara aktiv i sitt skogsbruk. Har man planerade skogsvårdsåtgärder så ska man givetvis se till att få dem genomförda. Och
med anledning utav att det har varit problem för personal inom skogsvården och komma till Sverige, så tycker jag ändå att man ska ta kontakt med den aktör som man har beställt sina tjänster av och verkligen säkerställa att man får de här åtgärderna utförda. Tittar man i det området där jag befinner mig, så har vi ju de senaste åren haft ganska mycket granbarkborreskador. Och givetvis där måste man ju verkligen vara på tårna nu och vara beredd på att få skador. Och där tycker jag att man bör ha en dialog med sin inspektor och virkesköpare och så vidare för att och säkerställa att man får hjälp om man kommer på större angrepp här under våren. Det låter som att de vågar skogsbruket vara fortsatt aktiva och driva ett aktivt skogsbruk. Det låter som att det är signalen. Ja, absolut. Sen är det väl givetvis så att mycket pekar ju på att vi kan få en period här med lite sämre virkespriser generellt sett mot vad vi har varit bortskämda med tidigare. Så jag tycker väl ändå att man kanske bör ha en plan där man tänker sig att detta kanske är ett sånt år då man passar på. Man kanske har funderat på att bygga någon skogsbilväg, förbättra en skogsbilväg för att vara rustad och kunna avverka eller sälja en post längre fram. Och tittar man bakåt sett när vi har haft perioder med sämre virkespriser, så är det ändå ofta så att något specifikt sortiment kan vara bra betalt. Det kan vara lövsortiment, högkvalitativt talltimmer, och då kanske man ska rannsaka sig själv som skogsbrukare om man inte har några sådana åtgärder man kan plocka fram under de här tiderna. Ja, men jag tycker det är kloka råd. Vi ser lite liknande situationer också, att de olika sågverken och de olika industrierna sitter på väldigt olika orderböcker och olika exponering mot olika marknader. Så att man bör verkligen fundera igenom vilka sortiment som kan passa just nu och hur man bör agera. Men att fortsätta tänka långsiktigt och driva ett aktivt skogsbruk. Ja, men det tror jag är helt rätt där, Per. För som sagt, även om allt kan kännas nattsvart och att alla har fullt på sågplan, så finns det oftast någon som ändå är ute efter något specifikt sortiment. Så man kanske får jobba lite mer som skogsägare och virkessäljare för att få bra betalt, men absolut så ska man hålla aktiviteten igång. Och sen tror jag också det är viktigt att tänka på att man ska inte vara rädd att fråga om råd om man känner sig osäker eller inte vet hur man ska agera, utan ta kontakt med rådgivare och kolla upp vad som kan vara passligt just nu och så vidare, och använd ett bollplank någonstans också. Ja, absolut, och nu ser vi ju att det kommer olika typer av förslag här på lättnader för företagare, och där inbegrips ju givetvis skogsägare också. Och vi har då bland annat fått ett förslag att det ska vara möjligt att avsätta hela resultatet för 2019 i periodiseringsfond. Och det betyder ju då att man har möjlighet att använda det här kapitalet. Man kan omedelbart gå igång med skogsvårdsåtgärder och så vidare. Och använda vinstmedel från 2019. Normalt sett, där vi kanske hade gett ett råd att sätta in på skogskonto där pengarna måste stå minst 4 månader, så kan vi istället nu alltså använda pengarna omgående. Och
utan att skatta bort någonting av 2019 års resultat. Jag tycker att det känns väldigt betryggande att det är folk som håller koll på sådana här saker. För det blir lätt tekniskt och komplicerat. Men det känns tryggt att veta att det finns folk som har koll på det. Och med det tackar vi David så mycket för att du var med i Virkesstudion idag. Tack så mycket David. Tack så mycket Per. Jag tycker att det är intressant det David pratar om där med aktivt skogsbruk. Och fortsätt vara en aktiv skogsbrukare och sköt om din skog. Och har du möjlighet fortsätt investera i skogen. Jag tycker det är viktiga poänger. Ja, men det är det. Och samma sak säger ju även Andreas. Liksom. De vill ju verkligen stimulera och hålla igång skogen. Och att få hålla igång verksamheten. För de säger ju att det här är ju, det är inte bara nu. Utan man tänker ju väldigt långsiktigt hela sin affär och sin kedja. Och vill du hålla dig uppdaterad lite grann på vad som händer på virkesmarknaden. Då tycker jag också att du ska signa upp på virkesprisindikatorn. Som vi släpper nästa vecka. Och här kan man bara spekulera i att det blir ganska dyster läsning. Och vill ni ha den, då skriver ni till oss på virkesstudion@virkesborsten.se. Och med det tycker jag vi tackar för idag, Carl-Johan, så ses vi igen nästa vecka. Det gör vi. Ha det så bra. Hej.